1363. Farmor har gjort 5 liter vinbärsaft som ska hällas på flaskor. Hur många flaskor behövs om de rymmer 2/3 liter? Ska jag ana då? Så har vi 5 liter. Dividera med 2/3. Så ska vi dela upp den 5 liter i 2/3 flaskor. Så har vi 5. Finns ett där. Multiplicera med vita platsen. 3/2. Så har vi 15/2. Hur många flaskor behövs? Och det är 7,5. Det vill säga 8 flaskor. Jag kan inte ha 7,5 flaskor. Men den 8:e är det bara halva. Men jag har använt 8 flaskor om man säger så. B. 3/4. 5 dividerar med 3/4. Så 5 är 1 där. Multiplicerar med 4/3. Lika med 20/3. Och det är. Vad blir det? 6. Och då har vi 2 kvar. Så har vi 7 flaskor. Behöver vi. Eller behöver hon, farmodern.